Gud, jag undrar om jag kan säga det här. Säg då. Nej, men jag är väldigt lyckligt lottad. Jag får hjälp av en... Men det här är... Förlåt, det är bara en så konstig mening att säga. Men jag Vi har precis haft sleepover. Så mysigt faktiskt. Jag sov på din soffa. Jag tycker lite synd om dig för jag har faktiskt jätteont i nacken. Men det var jättemysigt. Det var mysigt. Och det var första gången igår var första gången du var i min lägenhet och sov i min lägenhet. Jättebra energi. Eller hur? I love it. Men vad vi skönt. är typ 5 av 10 bakis idag. Oj, titta. Oj, ringer Edvin. Ska jag svara? Hello baby. Jag säger det. Hej. Älskling. Hallå. Ofta han ringer dig och inte mig. Så ja, Filippa tar så illa upp. Filippa tar så illa upp för att du ringer mig och inte henne. Var det slump att du valde mig alltså? Nej, han har inte mitt nummer. What the fuck? Är du här eller? Jag är här. Okej, men då kommer Ninni och möter dig. Perfekt. Okej, puss och kram. Puss och kram, så snart. Ja, men jag hade ju typ nervös. nej men herregud, jag känner mig så lugn. Nu blev det ju spoilat vem som kommer hit idag. Our little baby. Our little brother. Nej, min pojkvän. Nej. Filippas pojkvän och mitt ex. Men hur känns det? Förra gången han var här. Gud vad då, alltså man hör på podden typ att skaka. Nej, men jag vet inte om jag skulle ens klara att lyssna tillbaka på det avsnittet. Edvin. Ja. Du kanske tror att du bara är medbjuden hit för att du är en sjukt trevlig person. Men sanningen är att du har ju varit min kändiscrush. Va? Ja. Va? Ja. Men jag har ju verkligen gått vidare. Det är väl som med kändiscrusher att man har en tills man träffar människan. Alltså för det är ju bara en fantasi. Ja. Så att jag känner mig så lugn och trygg och peppad att Edvin kommer hit idag. Jag har faktiskt ingen kändiscrush på honom längre. Jag har det. Filippa har fått tagit över den. Ja, alltså jag är så kär i honom. Jag tycker han är den sötaste personen ever. Är du så här lite fjärilar i magen nu när du tänker att han är utanför? Nej. Nej, men jag bara såhär, Mors, typ, så önskar jag var singel. Nej. Skämta. Nej, men vi har haft en jättemysig sommar med Edvin och hängt jättemycket och vi har lärt känna honom mycket mer. Alltså det är så, jag har inte sett honom sen i somras. Nej, jag har bara stött på honom på stan den här hösten, så det ska faktiskt bli så roligt att hänga med honom idag. Det känns verkligen som att han har blivit en del av vårt liv. Ja, vår vänkrets. Jätte underbart. Jag vet inte riktigt vad mer vi vill. Han är nyklippt. Jag såg honom precis. Nej men gud vad flummigt det här är. Jag är så bakis. Det glömde vi också bort. Så här, vi var ju ute igår så vi är lite bakis och flummiga idag. Men jag tänker att när vi var i New York och nu, alltså, oj vad hon flirtar. Gud, han har verkligen lyft sig. Finns det något? Ni hör du oss? Vad ska vi göra? Vi har blivit... Vi kan inte hantera det. Vad händer när han kommer in i rummet om vi inte kan hantera det nu? Men vi tänkte vi ska ha en jättemysig liten julspecial idag. Ja. Och bara mysa. Catcha upp, snacka julen, fnissa lite, skoja lite. Let's do it. Welcome in the one and only Edvin Ryding. Undrar hur länge de ska sitta och mingla tills de fattar att vi är klara. Jag är en jättestor finne. Det är sån här unicorn-finne. Den är mellan ögonbrynen. Han kommer inte se det. Hallå? Nej. Ninni och Edvin. Hade ni tänkt att sitta och mingla så där länge utan oss? Eller vill ni att... Han vill ha någon för sig själv. Alltså på riktigt, vi är faktiskt klara. Oh my god! Vi har varit klara i typ en kvart.
Ja, hur känns den? Jag låter bra. Jag tycker det är Eller bra. du låter bra. Tack. Men du ser lite obekväm ut. Tycker du? Eller? Jag vet inte. Det är kanske den Det är bara- sladden det som kan- ser lite... Alltså, Den här? Så. man får ta av sig Eller den här. skorna om man vill. Ja, det kanske jag ska ta av sig göra. skorna, så man kan sitta lite så. Ja, jag fattar. Jag är otrevlig liten. Så, tar vi av dem då. Jättebra. Yes. De var Alltså, de jättefina. här- ja, I men like de- your new style. Oh my god. De här var så rena fram tills att jag hade en otroligt stökig utekväll. Igår eller? Nej, för Men någon vänta, vecka sedan förlåt. typ. Alltså, får jag bara förklara också, paus. Vi har ju switchat. Vad hände? Om man tänker på bara senaste avsnittet till det här avsnittet, det var ett halvår sedan. Engla, kändiscrush, hon bredvid mig är kär i dig just nu. Nej, Jo. men jag kör dig, Filippa. Och jag vet, men Bara- du kallade mig babe häromdagen och jag på riktigt bara Gjorde jag? på mig. Ja, kommer du inte ihåg? No, Jo, babe. jo. Men också att Farao gästade i fredags och han hade på sig Timberlands och du fnissar sönder åt honom Timberlands. Sen kommer din crush in och du bara, oh my god, du är så fin i dina Timberlands. Sa jag det? Ja. I mean, look the way I dressed that. Convenient. Your Timberlands. My Timberlands. Men det är okej. Men det är så här lite annorlunda när du är på Alltså dig när Edvin har Timberlands. på sig dem är det Ja. lugnt. Love you. Okej, men hello. Hej, Hur mår du? Hej. jag mår bra. Jag sover ganska dåligt. Men Ångest. det är bara att jag har så här svårt att få hjärnan lugn. Ja. Jag har lite roliga grejer framöver, men Alltså på ett Det positivt kommer sätt in på. eller negativt sätt? alltså det är ju på ett sätt positivt. Alltså så här, på ett sätt är jag glad Ja. att min hjärna tänker så mycket, men sen är det är liksom så här Jobbigt. dumma tankar, så här orostankar liksom. Vet du vad du ska ta? Vad då? Ashwagandha. Vad är det? Alltså the best pill. Alltså det är lagligt. Mm. Det är ingen sådär, no drug or anything. Alltså Nej. kokain. Nej, men ashwagandha kan man köpa på typ Whole Foods eller någon annanstans i Sverige, säkert på typ apoteket. Och det Finns är Whole Foods i Sverige? Nej. Nej. Men det är Men typ Apotea och det ska ända Medson. till New York snart. Ja. Så. Nej, men det är en stress relief. Det är typ det som är i mushrooms, fast som inte gör dig hög. Så att det är bara balansera dina Dock så hormoner. fick vi faktiskt en lyssnare som sa att hon hade researchat lite och hon var så här, det är nog ändå bra att kolla upp. Ja, det är det. Så att det beror på säkert vem, i Jag vilket bara- sammanhang och sånt. Okej. Jag testade Men när jag- jag var i Berlin för typ lite mer än ett år sedan. Ja. Och då hade de i minibaren hade de så här CBD. CBD-olja. Ja, jag älskar CBD. Och då tog jag typ en droppe under tungan. För det läste jag någonstans att man kan prova. Typ. Ja. Jag har aldrig sovit så gott i hela mitt Ja, liv. jag röker CBD typ joints. Alltså bara CBD, ingen gräs. Och det hjälper så mycket. Det gör det. Alltså det kan du köpa i New York. Ja. Det är så, för det är olagligt i Sverige. Vilket är ganska synd. Då kanske man inte ska ta in det. Men en sak jag tänkte på, om du har mycket i hjärnan, Mm. för det brukar jag göra när jag är stressad, speciellt typ när man går och lägger sig så blir man så himla så här, då ska man gå igenom allt. Och du vet, man tänker, är att skriva ner. Jag vet. Alltså så här, både, och nu vet jag inte exakt om det är så här, dåliga tankar eller bra eller bara allt, få ihop allting. Men det är ganska skönt att bara skriva ner om det är så här, to-dos hjälper. Eller att skriva det ner, hjälper jag känner mig faktiskt. stressad över det här. Då får du ner det. Då har det kommit ur hjärnan. Så har du det på anteckningar istället. Det är fan ett jävligt bra tips. Alltså. Lägg dig på golvet. Alltså att ligga på golvet är så meditation. Sova på golvet menar du? Eller Nej, vadå? men typ Alltså? bara ligga på golvet med benen i typ, jag vet inte. Lite uppåt eller något. Lite såhär utåt. Så Manspread. höfterna får Chilla öppnas lite. upp. Och jag har hört att man lägger allt sitt stress i sina höfter. Så när man får öppna upp sina höfter, då, alltså it just Det har jag lärt leaves mig your på body. yogan. Ja. För det kommer jag ihåg, jag hade ett yogapass och då låg hela yogapasset i höfterna liksom, eller allt var fokus på höfterna, och då sa hon så här, det kan kännas konstigt när jag går härifrån för att det är så himla många typ känslor kring det området. Så typ som när man sitter så här som jag nu, om du skulle typ ligga ner och ha helt liksom Ja, det skräddarställning är så jag under en menar. lång Så period, fast ligga ner. så är det som att hela kroppen, jag är ingen proffs, men det är... Men gud, ni är typ health gurus. Yeah. Vad har gått Alltså, jag hem älskar sen det. senast? Vi hade min kusin Stella här och hon lärde oss sånt. Det avsnittet lyssnade jag faktiskt på. Gjorde du? Ja, She's Stella är crazy. grym. Yeah. Jag har aldrig träffat Stella. Dock tror jag att jag stötte på henne på ett fik i Lund en gång. Ni skulle Lund? faktiskt vara så bra för dem, tror jag. Vad sa du för? För varandra? Alltså ni skulle passa så bra ihop. Ja. Vi är lika gamla. Nej. Jo. Ooh. Matchmaking. Okej, whatever. Ja. Awkward. Jag är väldigt glad att vara tillbaka i alla fall. Det är så Jag har gosigt av saknat det här. Jag har saknat dig. Alltså det känns verkligen som att så här, vi hade någon liten så här, sommareufori Ja. Ja, en med vår bubbla. relation. Ja.
three best friends. Ja, liksom. alltså vi spelade in vår podd och sen var det bara så vänta, hallå? Let's hang out. Ja. Ja. Och det var så kul. Verkligen, och även om vi inte hängde så ofta så var det så här, varje gång vi såg så är det så, okay, men det här är typ min bästis. Alltså, Ja. det är vi kommer hålla i hela livet. Vad Vi är fint. jättefin vänskap. Har ni någon memory som var roligast i somras när vi hängde? Jag har en. När jag fick testa snus för första gången. Det är bara du som kan få mig att testa snus. Jag bara okej, I'm gonna impress him now. Det var väldigt roligt faktiskt. Och så blev jag så snurrig, jag gick in på toaletten och bara fuck, pull your shit together. Började sitta och dregla på restaurangen typ. Vi bara Filippa, hallå, okontaktbar. Men det var också mysigt, det var ju dock lite sorgligt, men när vi skulle gå och kolla fotboll och vi bara, men Edvin följ med oss här, fixa biljett. Just det. Edvin, alltså du hamnar liksom på en helt annan läktare. Men och det var lugnt. får stå själv. Men det var helt... Det var Såklart kände du folk där så att det löste Ja, men sig. jag hittade en kompis i klacken så jag stannade där. Men det var typ lugnt för jag satte mig så här högst upp på familjeläktaren typ, och satt själv med massa kids och deras farsor typ. Det var så typ jävla... mysigt. Ja, men det var typ jättemysigt. Och så gick vi hem och lagade Spela kyckling och spel. spelade Just spel. det var så mysigt. Din favoritminnare. Men jag tyckte Lollapalooza var jävligt kul. Ja, det var också det kul. var Det var jävligt roligt. jättekul. Alltså jag och Filippa pratade om det igår. Nej? Hur så här, Lollapalooza bara var helt otroligt. Alla de 3 dagarna, hur vi bara levde i en bubbla och att alla 3 dagar var så olika. Du var ju med en dag och då var det ju så här, då gjorde vi alla de här sakerna tillsammans och dagen innan så var det en helt annan upplevelse och sen sista dagen var det en helt annan upplevelse. Otrolig helg faktiskt. Okej, men nu är det vinter, it's cold outside. What have you been up to? Men jag har ju filmat. Jag har gjort en långfilm. En svensk långfilm. Ja. Wow. Jag älskar ju film. Alltså verkligen, jag går jättemycket på bio och sådär. Och jag ska åka till New York. Alltså jag är så avundsjuk att jag kommer inte vara i New York när du är där. Ja. Det känns jättetråkigt. Ja, faktiskt. Du får ge mig I lite could have tips. shown you around, Yeah. taking you to my local bar. Ja. Men jag får dricka skicka en det lista. Jaha, just det. But, yeah. Ja, men exakt. Och vad ska du göra i New York? Hallå? Jag och Omar ska gästa The Tonight Show with Jimmy Fallon. Gåshud. Det är faktiskt jävligt sjukt. Alltså bizarrt. Det är därför jag inte kan sova om nätterna. Alltså, Nej, det är jag ju... fattar. Alltså fattar du hur stort det är? Det är liksom, det är helt sinnessjukt. Det är faktiskt enormt. Hur hände det? Ska mejla de dig? Såhär, hello, do you wanna be on the Jimmy Fallon? Alltså det... There was a cancellation. Yeah. Verkligen. Can you go tomorrow? Vi har 8 avhopp, kan ni snälla hjälpa oss? Nej, Nej men det är genom Netflix. Det är del av liksom promo-arbetet för Young Royals. Så det är Netflix USA som har dragit lite trådar, kan jag tänka mig. Men det märkliga var ju att jag hade inte någon susning riktigt, utan susning. Han visste inte. Jag visste inte. Förlåt. Snus. Vad heter det? Nej, men Omar ringde mig och bara tja. Men han var, jävligt nöjd. Ja, men typ. Tja. Men han har varit nere i Göteborg och filmat en annan film. Så han stod i sin liksom karaktärsoutfit och jag tänkte typ, jag visste att det var hans sista inspelningsdag, så jag bara hej typ. Han bara tja. Har du hört? Jag bara va? Men har du hört? Nej, uppenbarligen inte. Alltså, handlar det om dig eller handlar det om oss? Eller vad är det liksom? Han bara, nej men det handlar om oss. Men, hur har du inte hört? Typ. Han bara, nej men jag vet inte. Vänta, jag ska kolla mejlen typ. Han bara, nej. Jag vill berätta. Vad gör du nästa vecka? Jag bara, nej men spela in podd. Men typ, det var den torsdag vi skulle spela in typ. Tisdag. Han bara, nej men jag har lite möten så här, vadå? Gud, jag kommer på att jag måste avboka ett möte. Och han bara, okej, avboka allt. Jag bara, varför då? Vi har fått frågan att åka till New York och gästa Jimmy Fallon. Alltså jag får gå så på riktigt. Och jag trodde inte på honom. Jag bara, va? Alltså det var en sån emotional rollercoaster. Jag bara, va? Nej, gud vad sjukt. Nej, det här stämmer inte. Det här är inte kul. Du kan inte skämta med mig så här, Omar. Och säg inte det om det inte är 100% nej, säkert exakt. liksom. För han också driver med mig några gånger och bara, jag ska göra det här. Jag bara, va? Han bara, nej, det ska jag inte. Men så jag bara, det här är inte kul. Alltså nu, det här är för långt. Du får inte skämta om sånt där. Nej. Och så träffade jag min agent bara typ 1 minut senare, för vi skulle på middag ihop. Och jag bara, alltså Omar sa det här. Så ringde vi dem på Netflix och bara, Omar nämnde New York typ. Och hon bara, ja,
Det händer. Just det, jag glömde säga det, men ja, det händer. Alltså Jimmy Fallon är min så här tröstshow. Jag satt i morse när du låg och sov med mina hörlurar på och kollade på Jimmy Fallon avsnitt. Jag tycker han är så lugnande. Han är så gullig. Sexy, han är så bara Charmig, var min pappa till mina barn. Alltså han verkar så stabil typ. Det känns skönt att det är honom vi gästar faktiskt. Får ni någon så här prep innan? Vet ni vad för tema han kommer Vi ska ta göra upp en och så? förintervju några dagar innan. Ja, ni gör det. Och har ni manus redan nu? Eller är det något som bara... Jag har ingen aning. Jag tror inte det blir så samtidigt så är det mycket såhär, I don't give a fuck. Alltså för att så här, bara att jag får sitta där känns helt sjukt. Liksom. Vad ska du på dig? Do you need help? I can come as your stylist. If you want. Nej men jag har... Stylist. Ja. Du vet inte. Jo, men gud jag undrar om jag kan säga det här. Ska du ha någonting my God, sjukt är på det dig? typ så här, klänning? nej men det är typ Cartier X, Burberry X. Nej, Vad inte så. menar du? Vi får se exakt vad det blir jag har på mig. Men jag kan säga att Varför det är är det en hemlighet. hemligt? Nej men det är inte en hemlighet. Plus att det här sänds några dagar efter. Så. Säg då. Nej men jag är väldigt lyckligt lottad. Jag får hjälp av en... Men det här är... Förlåt, det är bara en så konstig mening att säga. Men jag Vi förväntar oss något sjukt nu, så jag ska göra typ såhär någon... Nej men jag kommer bli stylad av Madeleine heter hon. Och hon är Timothy Chalamet stylist. Ni har ju lika stil. Det känns ju som att du skulle kunna klara i allt han klarar sig. Ja men vet inte. Nej, alltså jag tror bara it fits you. Men jag tror inte de kommer vara same. Jag tror bara att hon är väldigt kreativ. Ja. Han har haft på sig sjuka outfits senaste. That's amazing. Shit. Så det känns jättestort för mig såklart. Och hon är supergullig. Så du kommer låta henne köra sin grej och Typ. du säger ja Alltså, till typ. vad som helst. Ja. Det enda jag har sagt är att så här, jag vill känna mig fin, jag vill inte känna mig utklädd, men jag vill känna mig fin. Hur känns och det bekväm. med engelskan då? Att bara hello Jimmy, my name is Edwin. Typ, alltså jag vet Känns inte. men du är så bra på engelska. Men min Det är agent sjukt. sa det, hon bara det är så bra för du är grym på engelska. Jag bara, men du säger det nu, sen kommer jag sitta där och bara men jag tror, det blir säkert. Men hur länge kommer du vara i New York då? Länge? Tisdag till fredag som det ser ut nu. Okej, tisdag till fredag. Men då har du ju ändå lite tid att göra saker också. Ja, men sen kommer det tryckas in så här, vi ska göra lite intervjuer med lite olika tidningar. Jobb liksom. Jag och lite möten med caster och så här, så att det helt plötsligt blev alla så här, alla gick igång på alla cylindrar. Min amerikanska agent ringde mig och bara this is so cool. Oh my god. Men det finns en restaurang du måste gå på. Thursday Kitchen, please. Vad heter den? Thursday Kitchen. Thursday Kitchen. Ja, det Absolut ligger i favoritrestaurangen. East Village. Det är typ en Asian fusion tapas-ställe. Oj, Och det är nice. sjukt gott. Fast är det samma sak om man inte dricker de där sjuka drinkarna? Ja, men du Var det kan. de påsarna som... Ja, oh my god. Det är Alltså, otrolig restaurang. men they don't check leg. Så jobbigt. Men han kanske inte får det för jobb. Typ, Ja, sånt. jag vet inte. Men det är så Du kan god ta dem med mat. alkoholfritt. Jag ska skicka en lista. Jag dricker aldrig alkohol. Men det, Nej. Ja, och det är så nice julkänsla där. Och det är så mysigt men alltså, under julen. det ska bli så fint att se New York under julen. Har du varit i New York någon gång? Jag var i New York 2019. Okej, innan covid. Med familjen, innan covid, exakt. Men det var ju så här vacation, verkligen tourist. Vi gjorde allt tourist liksom. Men ja, helt otroligt. Ja. Lycka till, jag kommer hålla Tack. vänster tumme, det är Jag tur. med. Inte båda? Nej, vänster endast. Okej. Jag har ju massa skittvångstankar. Men All right. vänster tumme är tur. Japp. Och vi kommer absolut titta och skrika när vi Jag ser kanske den till sen och när den med kommer bara ut. flyttar mitt flyg en vecka tidigare och kommer hem. Nej. Skoja, men hur coolt att se dig på Jimmy Fallon det in är- real life. Det hade varit sjukt. Får ni plussen? Kommer du ta med någon? Nej, jag åker själv. Eller Du åker själv. jag hade säkert kunnat. Men nej, inte så att någon Nej. pröjsar. Men du har ju de får Omar pröjsa med själv. också. Jag har Ja. Omar med mig, exakt. Och han tar med sig en kille från sitt skivbolag. Okej, mysigt. Okej, but cheers to you. That's awesome. Thank you. Thank you. Cheers. Welcome. Thank you so much. Thank you. This is your U.S. TV debut. Yes. Young Royals is one of the biggest shows in Sweden, and now it's getting popular all over the world. Men ja, alltså jag menar nu är det ju onsdag och om några dagar, när vi släpper det här i alla fall, så är det julafton. Hur känner vi kring julen? Det känns som att det är ett sånt typiskt subjekt som det är så blandat på. Alltså antingen älskar man det eller så hatar man det eller så är man mittemellan. Vad tycker du, Edvin? Jag har alltid haft en lite märklig relation till julen. Kanske inte alltid varit världens största fan av det.
Jag tror att det mest handlar om att jag har problem med förväntningar generellt. Och få traditioner har så höga liksom expectations men and du har traditions. high standards. Inte jag, men eller jo, det kanske jag har också undermedvetet liksom. Men det är bara att så här, julen har alltid varit på ett visst sätt och då måste man leva upp till det hela tiden. Och det känns stressigt. Det känns stressigt för mig, men jag har blivit mycket bättre på att bara känna att så här, jag gör vad jag kan, jag hjälper till så mycket jag kan och försöker bara njuta så som det blir vad det blir typ. Hur brukar ni göra? Är ni hos dina föräldrar eller hos en farfar och farfar? Ja, vi brukar vara hos mina föräldrar, så brukar mormor och morfar vara med. Ja, mysigt. Så är vi. Är ni sån mer liten eller stor kaossläkt? Nej, egentligen så är vi en ganska stor släkt, men vi brukar aldrig fira hela släkten, utan det har alltid varit min familj, men vi är ju 6 och sen mormor och morfar och så hunden då. Hur känns det för den här julen då? Känner du stressen eller är det bara så whatever happens happens? Det kommer vara mysigt. Alltså jag är lite stressad över julklappar. Nej, det är jag typ inte alltså. Nej. Jag har fan köpt julklappar typ dagen innan. Du kan ju köpa i New York. Ja, verkligen. Typ på flygplatsen helt ärligt, om du inte ens hinner när du är där. Ja, typ. Nej, men så det kommer lösa sig. Jag är redan en bit på vägen liksom. Men nej, men jag tycker att det känns. Men är du en sån här, lyssnar du på julmusik och kollar julfilmer, or are you not that spiritual? Eller spirited? Jag gillar att kolla film på julen. Det är typ min favorittid på året att kolla på film. Men julfilmer eller bara any movie will do? Any movie will do, så tror jag. Du är inte en sån här som bara tänder ljus och lyssnar på den när det så här går ner på gatan. Nej, jag har precis fastnat för en helt sjukt låt. Ni har säkert hört den. You're so vain. You're so vain. Skämmer du den typ 50 år gammal? Jag vet, och jag har precis upptäckt den. Den är otrolig. Aldrig hört den någonsin innan. Nej. Men det är säkert för att hon som sjöng den dog precis. Ja. You're not very cultured. Det är ju you're not very culturally educated. All right. Den där låten är ju så bra. Kan du den? Jag kan inte the song is about you. Det känns som att det känns som att det är en så filmlåt. Är det inte någon jättestor film som har den i sig? Säkert. Så you're not really into Christmas? Alltså kanske inte så mycket det bara låter så här inte så. Nej, men alltså jag tycker julen är fin och mysig liksom. Man liksom hänger ihop och käkar god mat och liksom så här Kalle Anka. Fucking älskar Kalle Anka. Men har du någon så här julfilm bara yes, I'm so excited to see this? Alltså jag har ju alltid älskat typ The Holiday. Att du säger det, jag blev så glad. Jag var men vem säger inte det? The Holiday eller Love Actually? Eller Love Actually, ja. De är ju du det är typ en ganska påminner mig om lilla killen i Love Actually. Om du skulle ha barn skulle du vara som honom. Du vet, sonen som bara ger en lapp. Han åker till flygplatsen och sen kysser tjejen på slutet. Ni vet vad jag pratar om. Är inte det? Det är han... Lukas? Nej? Jo, men han har blivit någon stor skådis. Han var i Spider Chronicles. Vänta. Är det inte den här snubben? Du är faktiskt jättelik honom. Är det inte den här snubben? För att vi har DMat lite kommer på nu. Vänta. Of course. Vad heter han? Hur lik Edvin? Ja, han! Men du såg ju ut sådär väl? Men vad heter han? Jo, men jag såg typ ut sådär. Thomas Brody. Sängster. Nej, då är det inte han. Men nej, men jag gillar... Vem DMar du? Han heter Lukas Lyngard Tonnesen. Han är med i den här nya 1899 på Netflix. Skitcool kille. Hur börjar man DMa? Man bara, hej. Good job. Man typ börjar följa. Jag insåg precis att jag har jättemånga damfotbollsspelare som följer mig. Oj, vad trevligt. Så vilket jag tycker är fett coolt. Alltså jag blir så starstruck så jag började följa tillbaka och bara hi guys! Wanna get a coffee? Det är faktiskt typ mitt största flex är att så här Caroline Seger följde mig du vet inte vad, men när jag var Engla Bakar. Nej. Och jag älskade ju fotboll och var obsessed med liksom Engla Bakar och alla damfotbollsspelare. Men jag sen slutade hon följa mig. Men she's done it. Okay, nice. Nej, men i alla fall, hur som helst, julen. Jag kan uppskatta julfilmer, julmusik, sure, absolut. Men jag kanske inte är världens största fan. Men jag tycker det är mysigt liksom. Men jag har haft en lite märklig relation till det. Ni då? Nej, men jag tycker om julen i alla fall, väldigt mycket. Jag tycker det är väldigt mysigt och jag ser jättemycket fram emot det nu för att det känns som att jag bara längtar till att landa och ha bara en vecka när man är så gud, jag behöver inte göra så mycket.
Men mina föräldrar har restauranger så de har jobbat mycket under julen. Både innan julen så det har aldrig varit så här bingolotto dagen innan. För de jobbar liksom till 11 för de har ju all julcatering och allting sånt. Gud, jag har typ börjat åka till kompisar för vi har heller aldrig haft så uppesittarkväll hemma så jag bara såhär, fan jag har dragit en polare och kör uppesittarkväll. Men jag kommer ihåg när man var så 15, 14, 13 och man var så hallå, varför alla andra uppesittarkväll? Men så fan, jag ska pusha på det i år. Ja. Jag ska fråga mina föräldrar om vi kan ha uppesittarkväll. Men det är kvällen innan. Det är kvällen innan kör man så här bingolotto och skit. Mysigt. Men så det är nog det enda som har varit jobbigt. Jag vet att vi barn har tagit illa upp när de har behövt åka iväg och så här. Men overall tycker jag om den väldigt mycket. Jag är så jag älskar allting med jul. Alltså Men har ni alltid firat en American Christmas liksom? Alltså vi har alltid firat en svensk Christmas i USA. Så vi har alltid firat i Florida. Det här är typ min andra gång jag firar i Sverige i år. Firar ni den 24 då? Ja, och då firar vi alltid 24 och det är alltid massa svenskar som kommer. Och vi är typ 200 pers typ. Alltså vi är jättemycket folk. Så jag är van vid att kvällen innan sover jag och Penny alltid under julgranen. Alltså vi tar med oss våra madrasser och lägger det under julgranen. Jo, men ni har också alltid haft en så här enorm ja, vi pratade om det igår. Alltså den är typ 5 meter. Alltså, den är gigantisk. Så jul, min mamma är väldigt såhär Christmas spirit. Jag trodde på Santa tills jag var typ 15. Alltså jag tror fortfarande på Christmas miracles. Alltså det jag står starkt vid det. Typ om man verkligen under julperioden, om man har så en ber tillräckligt till Santa or whoever. Alltså att det kan come true. Jag vet inte. Men jag är väldigt optimistisk om jul. Men det är bara för att jag bara haft en fin koppling till det. Och min familj är alltid vid typ 50 pers. Men nu i den här vintern så kommer vi vara i Åkersberga med mina farmor och farfar och det är jättemysigt att vara med hela svenska släkten. Men vi är samma sak där, alltså att vi träffas och alla sover ihop kvällen innan och det är väldigt mysigt. Men det är typ alltid också lite bråk ibland. Men man kör typ charader och typ börjar bråka. Men man är ju också så att, det har jag tänkt på att det är liksom så här, typ med släkten. Så är det ju så här, man ses ju typ under annars när någon fyller år och man ses så här varannan månad, det är månad. Min mormor och morfar träffar jag väldigt ofta, men liksom mostrar och fastrar. Sen liksom kring julen, då ska man helt plötsligt ha släktmiddag 5 dagar i rad. Eller så är det för oss i alla fall. Men firar du med hela släkten liksom? Nej, men vi firar allt. Innan gjorde vi det. Vi har typ alltid alla år firat hemma hos oss. Och mamma är alltid så här också, hon är som Mia, du vet, fixar. Och då har vi haft både farmor, eller pappas sida, mammas sida. Nu i år, eller senaste 4 åren, så brukar vi fira med mammas sida på julafton hemma hos oss. Och sen pappas sida någon dag efter. Önskar ni er någonting för jul i år? Jag är så dålig på det där. Faktiskt, mina föräldrar får alltid så här, kan du snälla bara önska dig någonting? Typ. Jag har alltid jättesvårt för att jag känner så här. Vad behöver man egentligen också? Verkligen, vad behöver man egentligen? Man kan väl köpa i så fall lite till sig själv. Eller? Exakt, jag bara säger, folk kan inte behöva köpa grejer åt mig typ så här. Men nu önskar jag mig, jag kommer på en grej. Det är att jag önskat mig teaterbiljetter och gå med mamma och pappa. Det är jättemys. Ja, en upplevelse är alltid bäst att få. Jag tycker både ge och få upplevelser. Jag är så på det här med att ge upplevelser. Jag önskar mig faktiskt lite saker till min lägenhet. Alltså, och det är det enda jag önskar mig. Skulle jag inte flyttat så hade jag nog haft väldigt svårt. Jag önskar mig kaffefilter i julklapp. Nej, men jag skulle vilja ha typ en ny matta. Det är ju så jävla dyrt. Så det skulle jag verkligen vara generöst att få hjälp med liksom. Lite sånt. Ja, men det är väl jätterimligt. Du då, Filippa? Ja, men jag önskar typ, jag vet att förra året så hade vi typ en dag när oss 4 syskon gjorde någonting tillsammans. Så vi typ alla gick och käkade middag och typ drack jättemycket och gick och gjorde någonting. Så jag önskar mig att typ någon av oss, det kanske får bli jag, styr ihop typ en syskondag eller en syskonresa kanske skulle vara jättemysigt. Jag tycker också framför allt nu när man börjar bli lite äldre, även om man fortfarande på hemma eller inte bor hemma, så är det ändå så här, vardagen man lever nu typ efter gymnasiet, det gör ju att man glider ifrån familjen på ett helt annat sätt. Så det är ju svårare att få de här stunderna tillsammans. Därför känns det som att ge saker är uppskattas mycket. Tillbaka till julen, så har vi frågat våra lyssnare vad de känner kring julen, eftersom att det brukar vara blandade känslor. Och vi tänkte läsa upp några av deras svar. Okej, så den första säger:
hon har stress över att alltid missa antingen mamma eller pappas jul. Hur ska man känna är det då? med skilda föräldrar? Jag tror det. Jag kan tänka mig att alltså, jag skulle tycka det var så jobbigt. Också bara det här med så här, vem firar man med på julafton och vem firar man med efter och allting sånt. Men det man måste komma ihåg som barn tror jag är att problemet ligger inte hos dig. Exakt. Och det är inte ditt ansvar. Utan nu är det så att dina föräldrar är skilda och du har ingenting med det att göra. Eller du kan inte göra mycket åt det. Och mer så, lägg det inte på dig själv. Exakt. Och jag tror också att så här, apropå det du säger om så här, vilken dag firar man med vem liksom, att så här, man kanske jag tror att det är viktigt att tänka på att så här, julen behöver inte vara kopplat till en viss dag heller. Alltså det blir ju lite vad man gör det till. Det har jag känt en stor trygghet i att så här, julen behöver inte vara så mycket kopplat till traditioner utan det blir vad du gör det till på något sätt. Och om man är i stunden så kan man njuta av det. Liksom. Verkligen. Okej, en annan tjej säger sjukt tråkigt när man inte har en stor släkt. Och där kan jag inte prata om. Men jag känner att nu när vi firar mycket mindre än vad vi har gjort tidigare år så uppskattar det så mycket mer. Även om det är roligt att ha alla samlade så behöver man inte vara så många. Det är faktiskt sant. Förra julen så var vi faktiskt i Sverige och innan vi skulle alla träffas så sa vi alla får ta en covid-test. Och alla hade covid så alla fick stanna hem i sina egna familjer. Och det var första gången jag någonsin firat med Peg, Penny, pappa, mamma, jag och Phoenix. Bara. Och det var typ en av mina roligaste, mysigaste jul. Så på ett sätt tror jag att det är ändå jättemysigt att ha det ganska intimt. Ja, sen kanske det blir lite lugnare då. Jag tror att det också handlar om de här förväntningarna. Att så här, den 24 december, man behöver inte ha planer varje timme. Utan man kanske istället bara ska se det som att så här, okej, nu har jag en dag. Egentligen utan några planer. Alltså alla är lediga, alla gör sitt. Jag kan inte träffa kompisar. Jag skulle kunna sätta mig och läsa en bok i 5 timmar om det är så. Alltså, men det var som Verona berättade om en irländsk jul. Och jag kände, det där är allt jag vill ha. Alltså, för hon beskrev att så här, man går ner till puben och bara, hey lads. Vänta, när sa hon det? A pint. Hon Har sa du det hängt? i somras. Without me. Du var väl på toan och var snurrig tror jag. Snedde på snuts. Okej. En annan tjej säger jobbigt med julmaten och stressen över att inte äta för mycket eller för lite. Och det fattar jag är väldigt jobbigt. Eller jag har hört från min syster som har haft ätstörningar att hon tycker det är jättejobbigt med julmat och julpressen. Verkligen. Det är det här att så här, det finns någon slags allmän uppfattning om att så här, julen är världens bästa högtid och bästa tiden på året. Det är det inte för alla. Och jag tror att det är många som känner så. En tjej har skrivit att hon tycker julen är mysig men lite jobbigt och det aldrig kommer bli som det var när man var liten. Sen så lider hennes pappa av psykisk ohälsa och har alkoholproblem så han firar alltid själv. Hon tänker ju på det väldigt mycket under julen då och tycker väl synd om honom och känner väl en skuld. Och sen så skrev hon att det är viktigt att komma ihåg att alla inte gillar julen. Och det är ju faktiskt så vettigt sagt. Man får inte ha för höga standards för man måste komma ihåg att jag vet inte. Jag tror inte att det viktigaste är att så här, jag vet att eftersom julen är så, det är inte bara alltså, människor som pratar om hur perfekt julen är utan det är på planscher, på tunnelbanan, det är julfilmer, det är allting sånt och det kommer vara svårt att ta bort det. Förstår ni? Att få bort det från tankarna. Så jag tror att det viktigaste är att man kommer ihåg att man inte är ensam om det. Och bara de här få sakerna som vi tog upp nu finns det väldigt många som känner. Och att kom ihåg att du inte är ensam. Och sen finns det också väldigt många hemsidor, nummer, chattar som kan stötta dig och ge dig sällskap eller ge dig stöd under julen. Och vi kommer att länka dem i profilen eller i bion på det här avsnittet så ni kan alltid klicka in där om ni behöver det. Yes, bra sagt. Som vi har pratat om jul. Och som du vet som lyssnar på alla våra poddar. Nej, nu håller jag på att spoila presenten. Jag höll verkligen på att spoila presenten. Vi har med oss en julklapp till dig. Den är väldigt hållbart inslagen. Hållbart inslagen? För jag gav Engla tips förra veckan av en hållbar jultips. Och det var att använda saker man har hemma, att slå in presenten. Så typ tote bags eller det här är en tidningspapper. gammal t-shirt. Det är faktiskt en tote bag. Är det? För så jag köpte ett par skor. Från 80s. Det är inget från 80s. Jag är ledsen. Men god jul från The Itty Bitty Titty Committee. Ni är så gulliga. Jag får ångest för att jag inte har med mig något till er. Nej. Vill ni ha en penna? Nej. Nej.
Jag älskar att ge är så presenter, jag blir helt glad. Det här är inget så. Jo bra, det här är en jättebra present. Kan du gissa? Det är en bok. Det är vår nästa bok i bokklubben. Halva Malmö består av killar som dumpat mig. Det här är jättefint. Exakt. Jag har velat läsa den här. Det är jätteroligt. Gud Alltså, vad fina ni är. Både jag och Filippa är typ 7 sidor in och vi har fnissat sönder bara de första 7 sidorna. Den är jätterolig. Gud vad nice. Och den är väldigt så rå och jätterolig. Du kan läsa den på flyget. Ja, det kan jag. Ska jag läsa första 2 meningarna? För Ja, de var jag väldigt Jag kan roliga. inte läsa jag älskar första sidan. Läs första sidorna. Det är jättelångt. Jag ska läsa upp det här dramatiskt också. God jul. God jul. Önskar Edvin från oss alla till er alla. 16 november. Konsulten. Här sitter jag och skiter. I lägenheten jag hade råd att köpa för 5 år sedan i Malmö. En klassisk 1,5 på 44 kvadrat belägen blev bredvid Sorgenfriskolan där Zlatan en gång gick. Tydligen hatade han den tiden. Han var nämligen så bråkig att han blev tvingad att ha elevassistent, vilket fick honom att känna sig som en hjärndöd kuf. Jag tänker ofta på det när jag går förbi och fylls både med den märkliga känslan att faktiskt känna sympati för Zlatan och en irritation över att han inte gillade området. Av någon anledning stör jag mig på det. Fortsätt. Jag älskar andra delen. Din röst är så nice. Fortsätt. Jag bor på Eslövsgatan. Och det finns 2 sätt att ta sig hit från jobbet. Spånehusvägen som är snabbast eller Sorgenfrivägen som är vackrast. Sorgenfrivägen är en lång asfalterad sträcka längs kyrkogården. Upplyst med lampor i olika färger som ger en känsla av att hela vägen är insvept i en gigantisk ljusslinga. Jag blev så glad när lamporna sattes upp för några år sedan. Stolt för att kommunen valt ut just gatan bredvid mig för denna kultursatsning. Det visade sig dock att det inte alls var någon kultursatsning utan en åtgärd för att förhindra prostitution på gatan. Men ikväll är jag varken ute och strosar på den eller Spånehusvägen utan sitter som sagt här på toan och är så deppad att jag dör. Alltså, Du måste göra ljudböcker. Jag vill verkligen göra ljudböcker. Storytel, om ni lyssnar, hire me. Yeah, seriously. Wow, gud vilken nice röst du har. jag var såhär, nu också när man är lite så trött, man är så här, nu kan jag Ja, gå och vagga. jag vill typ bara ligga i sängen och bara ha dig läsa Edvin, kan till du mig. läsa för mig? Ja, så mysigt. Vad fina ni är. Men tack, gud, vilken bra... Gud, vilken Då fin får du julklapp. också höra av dig sen när vi ska recensera boken, så får du säga dina tankar och åsikter om vad du 100%. tycker. Jag kommer läsa den här på flyget, jag lovar. Och Okej. till alla som lyssnar så fick både jag och Filippa ett tips igår av en jättegullig tjej som lyssnar på podden, och hon berättade att är man kopplad, vilket många är, till liksom sitt kommunala bibliotek eller vad man säger, så har alla svenska bibliotek, eller nu vågar jag inte säga ifall det är 100% sant, men alla svenska inom sitt bibliotek har en app och den heter Biblio. Och den funkar på typ samma sätt. Det är en ljudboksapp där man kan lyssna på ljudböcker gratis. Och alla de böckerna som finns på biblioteken finns där. Så hon har lyssnat på båda böckerna som vi redan Är det här ett betalt läst. samarbete? Nej. Det lät så. Lite. Ja, jag kom in i min kampanjröst. Också faktiskt Biblio ingen för bra er tips. som vill Ja. lyssna på böcker utan att betala pengar. Skitbra. Bra tips. Okay, let's get into the other tips. Tips of the week. Tips of the week. Shall we go into tips of the week? Tips of the week. Tips of the week. Shall we go into the tips of the week? Tips of the week. Shall we go into tips of the week? Okej, vänta. Jag måste tänka ett tips. Har du ett? Vad hände? Alltså jag pajar alltid saker. Nej, men sådär gör jag också. Förra gången välte jag ut ett karaff med vatten. Och nu pajar jag mikrofonerna. Okej, vänta. Jag måste tänka. Jag Tips kan of the börja. week. Hur funkar det? Jag vet inte, har jag gjort det här? Ja, men du tipsade om den här restaurangen. Att folk Just det. skulle flyga hela vägen Just till det, just LA det. och sen betala en Hållbart. Uber till restaurangen. brat. Och sen beställa Hållbart. 2 rätter, inte en. Just det. Ja, förlåt. Det var ett bra tips. Nej, men Mitt tips är att åka och gästa Jimmy Fallon. Mitt tips den här veckan är att jag tycker att man ska komma ihåg att det är viktigt och det är okej att supporta dina vänner och de runt omkring dig. Att även om så här, jag vet inte, jag tycker bara det här med att kunna stötta och vara så här, fan vad grym du är. Eller som det här nu med att du ska, inte för att det är så många som åker till Jimmy Fallon, men det är så lätt att bara vara så här, kul. Men det är så, för den här personen är det här en jättestor grej och den har jobbat hårt för det. Så kom ihåg det, att det ger väldigt mycket. Att Menar du mer, säga, såhär, mer vardagligen säg, fan vad grym du är. jag kan vara inom jobb, vi hade en diskussion om det igår med våra kollegor, att det är väldigt lätt att man typ bara antar
Alltså alla jobbar, det är okej, men att så här, det finns, folk jobbar väldigt hårt och man behöver få höra av dem runt omkring sig att så här, fan vad duktig du var på det här. Och typ jag är så stolt över det. än såhär, gud vad snygg du är. Att säga såhär, fan vad duktig, vad grym du var på jag det här. Jag är så imponerad över att det du klarade det här och jag är så mycket, stolt. Jag tycker det är viktigt att komma ihåg och det är lätt att man glömmer bort det. Ja, skitbra. Jävligt bra tips. Gud, min är mycket mer ytlig. Ja, men det är okej. Kör. Men min är, jag har discovered en ny grej som heter Starface. Och det är såna här sticker pimple patches. Och de är jättesöta. Det finns typ olika designs. Ja, det finns stjärnor eller så finns det, man kan köpa typ Hello Kitty. Och jag brukar, nu när jag har en film så sätter jag på den och så går jag ut med. Jag känner mig så bara, it's like an accessory for your face, a sticker. Det finns något som heter cloud patches som jag har använt bara de senaste 2 veckorna. Och det är hela samma sak. Hela filmen kommer ut också, alltså, så satisfying. Så sjukt, för att jag för första gången använde det för typ en vecka sedan och trodde det var bullshit och sov med den och vaknade upp utan en finne. Ja, och jag hade en sån här riktig underjordsfinne liksom. Så det är ju skitbra tips. Bra julklapp också. Ja, jävlar. Verkligen. Faktiskt. Mitt tips är något som shut the fuck up. Något som jag faktiskt har kommit på att jag behöver bli mycket bättre på, det är att så här, dämpa vardagsstressen. Alltså det är så ofta som man så här, höjer pulsen över grejer man inte behöver höja pulsen över. Typ springa till bussen eller liksom så här, alltså så här, jag behöver hitta liksom, man stressar upp sig så mycket över skitgrejer. Att bara så här, nej men det kommer fler bussar. Blir jag 5 minuter sen, gör inte det så mycket. Jag kan be om ursäkt. Typ vända på negativa tankar till bara, this is not a big deal. Lättare sagt än gjort, såklart. Men man kan testa att jobba på det. Typ bussen är en sån grej. Eller typ så här, ta din tid och ät frukost liksom. Ja, så sant. Det är så, ta tid för sig själv. Och det känns också som att när man redan är stressad över de här större sakerna så är det så lätt att små sakerna blir jättestressiga och påverkar en jättemycket. Så då är det väl extra viktigt att andas och tänka att det är okej. Ja. Bra You're tips. gonna be okay. Efter den här veckan tror jag att du måste bara läsa bok, tända ljus, bada badkar. Jag har inte badat badkar på så länge. Jag var ju på spa här en veckan. Med min kompis Samuel, det var typ det bästa jag någonsin har gjort. Och vi blir också såna här spa-tanter typ, när vi så här, håller i bubbelglaset och typ ansiktsmasken på. Ja, och så vi åkte ut dit, vi bara snackade liksom massa skit och vi sparade i flera timmar, så käkade vi god mat. Och så bara komma bort från hetsen i stan liksom. Ja, och det var verkligen lugnt. Och så här lite kallt i luften men så här supervarmt och skönt i poolen typ. Och så låg vi och kollade på så här dålig, eller inte ens dålig, vi såg Cops, vilket är typ den bästa svenska komedin som någonsin har gjorts. Vi låg och kollade på film och det var bara så jävla härligt. Alltså så härligt. Nice. Ni borde göra det för jag ska skriva upp det stället faktiskt. Men det här var så mysigt. Tack för idag. Tack för idag, Edvin. Jag älskar er så mycket. Ja, men alltså, ditto. Och jag skickar en lista till New York och sen får du komma tillbaka när jag är där. Ja. För du kommer go on Jimmy twice, you know. Sure. If you've been there once, you'll be there twice. Show them a good time. Once you go Jimmy, you never do the shimmy. Stort lycka till nästa vecka. Tack hörni. Och vi är väldigt stolta över det. Jättestolta. Imponerade. Puss, du är otrolig. God jul! Ni är otroliga. God jul! Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas and thank you for listening to. Vad är det? Bara Terkamare. Yes. Yes. Vilken jullåt ska vi avsluta med? You're so big. That's not a Christmas! Okay, whatever. Fuck it. Nej, vi ska avsluta med Linnea Henrikssons Julen är tillbaka, den är så fin. Sjung lite då, jag kan inte Julen är tillbaka. Den är så fin. Play it, Nini. God jul. God jul. Julen är tillbaka.